Hörs du? Ja. Bra. Och det hörs i högtalarna, inte bara när jag pratar härifrån. Jättebra. Välkomna till denna den första föreläsningen i kursen som heter Datastrukturer och algoritmer. Vi ska se om vi kan få lite mer ljus. Så, perfekt. Jag heter Thomas Pedron McCarthy. Jag kommer att vara kursansvarig och ha nästan alla föreläsningarna. Det är en föreläsning som inte jag kommer att ha. Som Katarina Dannenberg kommer att ha istället för mig. Mot slutet av kursen. Och sen så finns det tre stycken övningsassistenter som kommer med på övningen också. Och det vi ska göra idag är att vi ska prata lite grann om kursen, hur den är upplagd. Och så kommer vi då in på algoritmer och i viss mån datastrukturer. Här ska vi föreställa en algoritm. Gör det här och sen gå tillbaka och gör det en gång till i all evighet. Medan det här är en datastruktur med pekare och så pekar det lite hit och dit. De påminner om varandra, men det är olika saker. När det gäller kursen. Det är 13 stycken inbokade föreläsningar. Och varav en är nästa vecka då, som eftersom den i onsdags blev inställd, så onsdag nästa vecka. 15:15 i, tror jag det var, 1001. Kolla det. Så då blir det då föreläsning nummer 2, den som skulle vara idag egentligen, som blir nästa vecka. Och apropå saker nästa vecka, då börjar ju labbarna. Så anmäl på Blackboard vilken av de tre labbgrupperna som ni vill vara med i. Och jag ska säga också att avbryt mig gärna och ställ frågor. Labbgrupperna? Ja. Finns det någon som går på eftermiddagen? Om man kollar på schemat så ser man att jag inte vet. Låt oss titta här. Vi har ju... Här ska vi se om vi kan få gå och läsa. Start new session. Och 13. Jag kollar mitt schema. Datastruktur och algoritmer. Och nej, det ser ut som att alla labbgrupperna, i alla fall i början av kursen här, är på förmiddagen. Det verkar vara schemalagt på det viset, ja. Flytta labbgrupper är svårt, det ska få plats i lokalen. Men man kan göra någon lösning att du får prata med antingen mig eller någon av de assistenterna vid annan tid om det inte går att komma precis på den tid. Vi har en månad. Ja, nej, men då går det inte. Men då får vi ordna någon tid helt enkelt så att det löser sig. Okej. Det är 5 stycken labb inlämningsuppgifter som ni ska göra. Det kommer att finnas ett tidsschema ungefär när det är lämpligt att hinna med dem. Den första är en lite enklare uppgift som jag tror ska gå ganska fort att göra om man har lite erfarenhet av programmering sedan tidigare i alla fall. Och sen är det 4 lite mer större uppgifter då som ska göras. Det finns totalt 8 stycken 4 timmars pass bokade per grupp, ett i veckan och sen sista veckan. Så är det dubbla pass bokade på inga föreläsningar. Och jag ska väl säga så här, när det gäller att göra uppgifterna, räkna inte med att det går att gå dit och göra uppgifterna på den tiden som är bokad i sal. För förmodligen så behöver ni jobba ganska mycket mer, både med labbuppgifterna och att läsa i övrigt kursmaterial och jobba med datastruktur och algoritmer. För att det är lite... eller om man ska göra alltihopa där så blir det väldigt svårt att hinna med. Förutom labbtiderna då, så bläddrar man ner lite grann här så kommer man hitta att det finns en tenta på slutet. Den där menar jag, den som går 21 mars. Sen finns det en omtenta i juni då om man inte kan gå på eller
inte blir godkänd på det första. Och sen kommer alltid en tenta, uppsamlingstenta i augusti som man kan gå på också. Det är i alla kurser. Och klarar man dem inte i år så får man komma tillbaka nästa år och tenta vidare tills man är klar. Ni ser också att det finns ett labbtillfälle vecka 14. Det är de som inte har hunnit med och visa och bli godkända på alla labbarna får göra det då istället. Det finns en bok, nu glömde jag att ta med den. Den är ganska tjock och tunn om man har den inbundna upplagan. Är det någon som har den med så kan visa upp den. Där har vi den. Tjock, där har vi en till. Tjock bok, och vi kommer inte att läsa hela utan det blir valda delar av den. Det finns en tredje upplaga av boken. Den här nyaste heter fjärde upplagan. Den tredje upplagan går bra också. Det ungefär samma innehåll, det är lite andra sidnummer, men annars är det samma. Och på Blackboard så finns det ju då anvisningar till vad det är i boken man ska läsa. Och vad vi kommer att gå igenom på föreläsningen. När det gäller kurser så tittar man i kursplanen så finns det inga kurser som förkunskapskrav. Det är någon sån här mattebehörighet från gymnasiet som är enda förkunskapskravet. Men det som jag hoppas att ni kan och som ni annars får jobba med nu, det är ju då jag vet inte om det finns en imperativ form att kunna detta. Det första då som är bra att kunna då, det är ju programmering. Och i språket C. De av er som precis har gått grundkursen i programmering för dataingenjörshögskoleingenjörsprogrammet. Hur många är det som precis har gått den grundkursen? Det var en ganska stor majoritet idag. För er så är det här kanske inte särskilt svårt att kunna programmera i C. För de som inte har gjort det, ja, då blir det en del mer jobb. Men tanken är att den här kursen ska inte egentligen kräva någonting annat än gymnasiebehörighet. Men det blir en del mer jobb. Och pekar. Jag vet att i en del kurser i grundkurser ser så man väldigt lite pekar. Men vad en pekare för något? Det är ju en minnesadress egentligen som man lägger i variabeln. Och sen genom att titta i den variabeln så kan man gå till den minnesadressen och hämta det som finns där. Det vill säga den där lilla rutan i den stora rutan här, det är en pekare som refererar till någonting annat i minnet på datorn. Och det kommer vi jobba ganska mycket med i den här kursen. Så att det är också en sån här sak som det är bra om man har jobbat en del med innan. Har man inte gjort det så får man sätta igång och lära sig. Om vi går tillbaka till labbkursen då. Så de här inlämningsuppgifterna utan uppgifterna då som man ska göra assignments på engelska. De ska både visas för övningsassistenten och man ska lämna in koden i Blackboard. Eller på en del är det koden och på en del är det teorifrågor som man ska svara på. Så att en liten rapport, i värsta fall lite text bara. Det behöver inte vara en riktig sån här rapport med försättsblad och allting sånt. Men det är inte förbjudet att göra det. Så att tanken är då att man ska visa för övningsassistenten som provkör och prata lite och sen om allting var okej då så får man lämna in programkoden och teorifrågor i Blackboard. Och tanken är att man jobbar i par. Det är inte förbjudet att jobba ensam. Men vi vill inte att ni har större grupper, för det är svårt att vara 3-4 stycken som sitter och gör samma program. Då är det väldigt svårt att alla verkligen hänger med och förstår och hjälper till det mycket. Och labbarna, ja, betyger U och G underkänd och godkänd, men man blir egentligen inte underkänd på labbarna utan det är att då får man göra om tills
tills man antingen har klarat dem eller i värsta fall då ger upp, men det ska ni inte göra. Ja. När det gäller kursinnehållet, om det inte är några frågor om upplägget här med labbar och föreläsningar och så. Jag ser ingen som lyfter. Kursinnehållet, dels har vi då en introduktion, det är liksom dagens som händer där. Varför ska vi ha en sån här kurs? Vad är det för bra kurs i era algoritmer? Vad ska vi ha datastrukturer till? Det kommer också en del som sen kan kallas för grundläggande datastruktur. Grundläggande listor, arrayer, köer och stackar. Och där ingår då sen, eller kanske ska ta som en nästa punkt, eller vad jag hade skrivit, sorteringsalgoritmer. Om jag har 1000-tal eller 1 miljon personer så ska jag sortera dem där i nummerordning eller skolnummerordning eller vad det är för någonting. Hur gör man det? Ja, de flesta programmerare som ska göra det har de anropar sortfunktionen och så är det klart. För att i de flesta programmeringsspråk så finns det färdiga funktioner för att sortera. Men för att förstå hur de där beter sig och för att ibland att man måste göra sin egen sorteringsfunktion för att de som fanns var inte tillräckligt bra eller funkar inte specifikt för just det här problemet som jag har nu. Då behöver man förstå hur man gör sortering och olika sätt att göra det. En av de här sakerna som jag pratade om då, att man ska förstå hur algoritmerna beter sig, det är komplexitet. Vad händer om det tar en sekund att sortera 1 miljon tal? Vad ska ha 2 miljoner tal? Hur lång tid tar det då? Ja, det kan vara lätt att man tror att det tar ju 2 sekunder. Dubbelt så lång tid, för det är dubbelt så mycket tal. Ja, det är förmodligen inte så då. Utan det kan ta 4 gånger för lång tid. Och det kan ta sådär 3 gånger för lång tid. Och kommer man lite dummare på det kan det ta ännu mycket längre tid. Och har jag 10 gånger fler tal, jag ska sortera 10 miljoner tal istället för 1 miljon tal. Ja, då kanske det tar inte 10 gånger för lång tid utan 100 gånger för lång tid. Det där är komplexitet. Hur mycket längre tid och i en del fall hur mycket mer plats går det åt i datorns minne när mängden data man jobbar med ökar. Det kommer att titta ganska mycket på i den här kursen. För det är en sån sak som man behöver förstå för att vara en bra programmerare som klarar av att göra program som inte plötsligt tar flera år att köra och man vet inte varför. Mer avancerade datastrukturer. Och då kommer vi att prata om träd av olika typer. Vi kommer att prata om hashtabeller. Och vi kommer att prata om grafer. Och vad är en graf för någonting? Vad är det en liten bild man har ritat? Nej, det är, man kan tänka sig prickar och streck emellan dem, fast med matematik. Om jag till exempel har en karta över ett antal städer, så ritar jag städerna som punkter här. Och så har vi vägar emellan på olika sätt. Och sen kanske man ska söka sig fram i den här grafen. Om jag ska köra från den staden till den staden, hur ska jag göra då? Den vägen eller den vägen? Det är grafer och att arbeta med grafer. Så det är innehållet i kursen, kan vi säga. Och när jag pratar om datastrukturer här för grafer till exempel, ja, då ingår ju algoritmer också. För att hur gör man för att hitta från den här staden här till den här staden?
ja, då måste man leta sig fram genom grafen på något sätt. Och då är det en algoritm för att göra det. Ja, och då kommer vi på ett naturligt sätt över till algoritmer. Vad är en algoritm? Ja, när man hör ordet algoritm idag, vad är brukande då i för sammanhang? Sökningar. Sökalgoritmer, som på Google till exempel. Jag skriver in, jag vill köpa en båt, och så skriver jag båt. Och så får jag 1000 svar om räkryssningar. Man kan betala för att sitta på en båt och äta räkor. Ja, vad har Googles sökalgoritm gjort då? Jo, då har den förmodligen fått betalt av de som har anordnat de här räkryssningarna för att placera dem lite i början av sökningen. Men algoritmer, hur gör till exempel Google för att visa vilka sökresultat som man ska få? Och något annat exempel. Ja, det gör kanske jag tittar för mycket på YouTube, men YouTube-algoritmen brukar man ju prata om. Varför får jag en massa reklam här för att titta på filmer från andra världskriget? Ja, förmodligen för att jag har tittat på dem innan, och då räknar Google ut att jag förmodligen vill titta på fler sådana filmer. Så YouTubes algoritm, Googles algoritm, Facebook har också ett antal algoritmer. Och vad är då det? Ja, när vi pratar om algoritmer i den här kursen, då menar vi då, kan man uttrycka det enkelt, ett recept för att göra någonting. Gör det, och sen upprepa det. Jag gick själv en grundkurs i datorer, var introduktion till datateknik eller vad det heter. Och då fick vi lära oss att en algoritm för ett problem, det är en metod för att lösa det problemet. Och algoritmen består av elementära operationer. Alltså det ska vara så grundläggande operationer att man inte behöver förklara dem ytterligare. Och det finns också en instruktion för i vilken ordning de här operationerna ska utföras. Och när det är klart, alltså när är man färdig, när har vi kört färdigt. Och algoritmen ska också vara ändlig. Efter ett ändligt antal sådana här operationer så ska man komma fram till lösning. Så, ett recept för hur man gör någonting. Låt mig ta fram en bild som jag snott från någon som hade kursen förut. En morgonalgoritm. Jag kanske ska släcka den här från. Ja, det är steg för steg. Vakna, gå på toaletten, ta på pyjamasen, ta på kläderna. Ät frukost, borsta tänderna, kamma håret och åk iväg med bussen. Och då kan man ju diskutera en massa saker här. Hur elementära är de här stegen? Ta på kläder. Om vi ska programmera en robot till att ta på kläder, då är det väldigt komplicerat. Det är inget man gör i handen. Men för en människa som läser det här, ja, ta på kläder, det är inte så stort. Och i det här fallet, ett ändligt antal steg när man hoppar på bussen här och är klar. Och den här algoritmen nu, den innehåller inga upprepningar. Utan det är bara en sak i taget tills man är färdig. Det skulle ju kunna vara så att ät lite grann, kolla om du är mätt. I så fall ät lite mer, kolla om du är mätt igen. Och att man har en loop där, ungefär som vilket programmeringsspråk som helst. Eller val. Att man är jag hungrig överhuvudtaget?
Ja, om inte strunta helt i frukosten. I annat fall ett frukost. Och som ett exempel så kan vi titta på en enkel algoritm. Jag ska försöka stänga av den här. Euklides algoritm, som då praktiskt nog faktiskt heter någonting med algoritm. Vad är det då för någonting? Jo, det är en metod, en algoritm, för att bestämma största gemensamma delar av en total. Greatest Common Divisor på engelska, GCD. Och till exempel, största gemensamma delaren av talen 6 och 15, vad är det för någonting? Jo, det är 3. Och varför är det 3 då? Jo, 6 är samma sak som 2 gånger 3 om vi delar in det i primtal. 15 är 3 gånger 5 om vi delar in det, eller gör en primtals faktorisering. Och då ser vi att ja, 3 här, det är den gemensamma faktorn här som är störst och den enda också. Eller om vi tar GCD av 12 och 8. Ja, det visar sig vara 4. För 12 är lika med 2 gånger 2 gånger 3. Det blir 12. Och 8 är 2 gånger 2 gånger 2. Och då är det inte 2 som är största gemensamma delarna, för att vi kan ju ta 2 gånger 2. Och det är 4. Eller inte riktigt samma sak som minsta gemensamma nämnare, men lite relaterat till det. Och vad har man det där till då? Det är alltid bra att veta vad som jag har de här algoritmerna till som det lär oss. Ja, till exempel om man ska förkorta ett bråk. Om jag vet att vi är... Vi ska ta 6 femtondelar och försöka skriva det på ett enklare sätt. Ja, 6 är ju då som jag sätter upp 2 gånger 3 och 15 är 3 gånger 5. Och då vet jag att då kan man ju förkorta bort 3 delat på 3 är 1, så vi kan ta bort de 2. Då återstår 2 femtedelar, eller om man ska uttrycka det i procent, om det är 6 personer av 15, så blir det 40%. Så, hur ser då Euklides algoritm ut? Jo, den består av några stycken steg. Ha två tal. Det är ju de två tal vi ska jobba med. A och B. Så input, indata till algoritmen. Två tal. A och B. Och utdata, ja, eftersom vi ska hitta den största gemensamma delaren, då är det förstås den som är utdata. GCD av A och B, det är utdata. Okej. Okay. Och så ska vi ta och skriva upp den. Låt mig sudda ut det här så att vi har plats vid att skriva.
Algoritmen säger så här. Första steget, 1. Om A är mindre än B. Byt plats. Ja, så när vi kommer till punkt 2, då vet vi att A är större än eller lika med. Och då gör vi så här, vi delar A med B. Och kalla resten för till exempel R. Och vad är resten? Om jag har 15 delat med 6, vad är resten? Precis. För vi har 15 biobiljetter, vi ska dela dem på 6 personer, vi får 2 biljetter var. Men det blir 3 biljetter över och vi kan inte dela biobiljetter i 2. Tredje steget i algoritmen. Om R är lika med 0. I så fall B är svaret, alltså talet som ligger i B, är svaret. Och vi är klara. Men det var ju bara om B, om R var lika med 0, det vill säga att de går jämnt ut i varandra. Så i alla fall går vi vidare till steg 4. Ersätt A med B och ersätt B med R. Och gör vi det här som ett program, då blir det lite kopieringar av något. Och sista punkten, gå till steg 2. Det vill säga, hoppa tillbaka hit. Okej? Typiska algoritm. Enkla, elementära operationer. Alla klarar av, hoppas vi då. Att till exempel flytta värdet B till A. Och en anvisning om i vilken ordning man ska ut, alltså 1, 2, 3, 4, 5 och sen hoppar vi dit. Och efter ett ändligt antal steg leder det till att vi kommer fram till ett svar. Ja, om det nu verkligen är heltal, positiva heltal. Om jag ska räkna ut gemensam nämnare och pio, och pio går ut över 2, då kommer de misslyckas. För då har vi haft en annan typ av indata än den här algoritmen var tänkt på. Så ett villkor här nu, det är ju att det ska vara heltal och tror jag i alla fall positiva heltal. Jag lovar inte vad som händer om man har ett negativt tal. Ja, men låt oss provköra. Ett exempel. Vi ska ta GCD av 6 och 15. Vårat första exempel där uppe. Och vi har några tal här, A och B till att börja. Och vi har ett som heter R. Och det här vi har på det här viset, att ha några små lådor som heter A och B och R. Det är ju kanske välbekant för programmerare. Matematiker däremot kommer att tycka att det här är väldigt konstigt. För att om jag kallar en variabel, ett tal för A, och sen mitt i alltihopa så byter jag till ett annat av. Då tycker matematiker att det är konstigt. Men för programmerare så är det naturligt, för att om jag programmar, då är ju platsen i minnet som heter A, B och R. Där kan vi lägga tal. Så vi börjar med våra tal, A och B. Det var ju inlagt där.
Och nu blandar jag svenska och engelska, input och utdata. Det borde heta input och output eller indata och utdata. Det kommer överhuvudtaget att bli en ganska mycket blandning av svenska och engelska här, för att boken är på engelska. Förra året så var hela kursen på engelska. Mycket av materialet är fortfarande på engelska, men jag försöker att använda svenska termer också. Särskilt för matematiska saker som snäv övre gräns och sådana saker. När det finns ord på svenska så är det bra att kunna dem. I alla fall, 6 och 15 AB. Och vad var första steget då? Jo, om A är mindre än B, är det det? Ja, det är det. Byt plats på. Så jag kryssar över den och skriver 6 där, och jag kryssar över den och skriver 15. Dela A med B och kalla resten för R, det vill säga R är A modul och B som man säger ibland. Och vad var det med? B, precis. R är 0. Nej. Så vi går vidare till steg 4. Ersätt A med B. Så vi ska ta B och lägga det A, så att jag kallar den för nummer 6. Och ersätt B med R, som är 3. Så, 6 och 3. Och gå till steg 2. Ja, då är vi på steg 2 igen. Dela A med B. Och vi behöver inte göra det första steget, för att det kommer inte att vara så att A inte är mindre. Eller det kommer inte att vara så att A är mindre. Dela A med B och kalla resten för R. 6 delat med 3, och det är det. Vad är resten? 0. Så lägger vi 0 här. Steg 3. Är R lika med 0? Ja. Och då är det B som är svaret. Så det här blev resultatet. Och det stämmer ju vad vi gjorde innan. Om man nu vill rita upp det här, inte som text med steg på det viset som jag gjort här, utan som ett flödesschema med pilar i världen, ungefär som den här första algoritmen som jag ritade, som bara var upprepad, då kan man använda Google. Och om vi tar bort morgonalgoritmen och visar den första Euklides flödesschema jag hittar. Nu är det lite liten stil här, men jag gör det så. Så. Det här var det sökresultat som Google gav mig när jag skrev in Euclid's algorithm flowchart. Här där. Nej, sluta nu. Kanske man drar ut den lite på bredden så där kanske. Låt mig ta bort den där texten överstock. Göra den lite större på det där viset, så är det där kallar de för Euklides algoritm. Och frågan är nu, är det där samma algoritm som den jag har angett här? Vad säger du? Det är lite annorlunda. Ni ser att om RB är lika med 0, är ju kanske att de har kallat saker lite annorlunda. Är A större än B, och då använder vi A och B till skillnad från B och A. Det är lite likt, men här så har de ingen division, de har minus istället. Istället för att dela ett tal med ett annat och se vad resten blir, så drar man bort det mindre talet från det större
tills det inte går att göra det. Och då tycker man att ja, det som är kvar är ju resten. Så att det här är inte samma klinisk algoritm. Det är ett annat sätt att göra det på som är ganska likt. Och sen när man får väl fråga Euklides då, 300-400 före Kristus, om hur han hade tänkt egentligen. Men det är, jag skulle inte kalla det riktigt samma algoritm, även om den har likheter. Så det är lite annorlunda. Okej. Okay. Låt oss då titta på en annan algoritm, eller egentligen ett problem, och sen en algoritm för att lösa det problemet. Och det ska jag smäta ut. Det är något som heter handelsresande problemet. Man tänker sig en handelsresande, det är en friresande försäljare som åker runt och säljer sig. Och vi tänker oss att den här personen bor på Örebro och ska åka runt till alla de andra städerna i Sverige. Och man måste åka till alla städerna, man ska bara besöka varje stad en gång. Här har vi start. Och mål, för att när man är klar vill man komma tillbaka till Örebro. Man vill inte bli sittande i Kiruna. Så här har vi ett antal städer. Och då gäller det att hitta kortaste vägen när man besöker allihopa. Till exempel så, om det nu är kortast. TSP heter det på engelska. Traveling Salesperson Problem. Eller Traveling Salesman Problem. Man insåg att pojkar och kvinnor kan också vara handelsresa. Ett exempel på vad som man skulle kunna använda det där till med handelsresa-problemet. Det är om vi tittar på den här bilden. Vad är det där då? Ja, ni kanske känner igen de där små rödvita bollarna. Har ni spelat Pokémon Go? I alla fall för några år sedan så var det ju superpopulärt. Alla spelade Pokémon. Och då skulle man gå runt till Pokéstopp. Och Pokégym fanns det också någon. Och i det här fallet så är det Toronto i Kanada och alla de Pokéstoppen som i alla fall för några år sedan fanns det. Och vi vill ju gå runt och snurra på dem där så att man får pokébollar och kan hitta monster som man kan fånga in. Och då gäller det då att hitta den kortaste vägen mellan allihop. Det är 109 stycken olika pokéstoppar som man ska gå till. Och det här är ju då en variant på handelsresande problemet. Jag bor till exempel här. Och då ska jag gå runt till allihopa och komma tillbaka. Då kommer då frågan, algoritm för att hitta den här kortaste vägen. Hur ska vi bära oss åt? Ja. Enklaste algoritmen man kan tänka sig, det är ju att vi räknar upp alla de möjliga rutterna som man kan följa. Och sen antar jag att det står någonstans hur långt det är mellan varje också. Och så tittar vi då på alla rutterna, räknar ut hur långa de är och tar den kortaste. Det vill säga, om jag gör en lite förenklad variant här, 5 stycken. Nu kallar jag det för noder här, för att när man ser det här som en graf, vi kommer ihåg grafer är punkter med streck emellan, fast med matematik. Då kallar man punkterna för noder, eller ibland kallar man för hörn, vertex på engelska. Det kommer att läras massor sen. Och sträckorna emellan kan kallas edges eller kanter, eller ibland
vägar skulle jag kalla det här för att vi vägar mellan. Här har vi våran start och mål. Och så har vi säg fyra till här som vi ska ta oss till. Ja, hur många olika vägar finns det man kan gå? Ja, vi kan ju börja med i första steget. Jag startar alltid här. Då har ju fyra olika. Fyra olika val som jag kan ha. För att det är ju fyra kvar. Jag bor på ett ställe och så har jag fyra stycken kvar. Nästa steg. Ja, om jag nu har kommit hit. Låt oss säga att vi tar den där. Vi har fortfarande start och mål. Vi har fortfarande våra fem punkter här. Men jag har gått dit. Jag har valt en av dem. Ja, hur många jag får att välja på nu? Tre. Precis. Så att jag kan gå dit, eller dit, eller dit. Och sen tredje steget. Om vi tänker oss att jag valde den. Och så valde jag... Och sen den där. Hur många är du kvar? Jag kan ta antingen den eller den. Det vill säga med fem stycken noder. Och sen när jag har valt en av dem, då är det bara att gå tillbaka till start. Då är inget val längre. Så antal möjliga rutter. Det är ju 4 gånger 3 gånger 2 gånger 1. Och vad kallar vi det där för någonting i matematiken? Fakultet, ja. 4 utropstecken brukar man skriva. Och om vi ska använda en bokstav här, säga att n som är antalet noder är lika med 5. Ja, då blir det ju n minus 1. Fakultet. Så många olika rutter finns det. Och nu är det dags att ta rast. Men vi träffas igen kvart över. Då ska vi fortsätta med 10 stycken platser. Okej. Rast. Efter rasten. Det vi ska göra nu, vi hade ju tittat på det här handelsresande problemet tillämpat på Pokémon Stop. Och såg att har vi 5 noder vi ska välja en snabbaste väg emellan. Så har vi 4 fakultet, det vill säga, vad fick vi till? 4 gånger 3 är 12, gånger 2 är 24 stycken möjliga rötter. Om vi nu har 10 noder istället. Då är det lite mer. Och hur många har vi då? Det vill säga en, om en är talet som anger antal noder har vi antal pokestopp. Det är 10. Ja, vi såg att antal rutter som man kan ta mellan dem är n minus 1 fakultet. Och vad blir det? Ja, det kan vi provköra. Starta. From math import factorial. Och så skriver jag factorial
9. Ja, 362 880. Så många. Och låt oss säga att vi skriver ett litet program som varje rutt har ju, eller inte varje rutt, men varje sträcka har ju en längd, kan vi tänka oss. Från det pokestoppet där vi startar till det så är det kanske 1,7 km här eller 0,2 km här eller 13,1 och heter de. Skalan är inte en figur enligt en skalig figur. Men för att välja den, ja, då går vi igenom alla de här 362 880 rutterna. Addera längderna för alla sträckor. Så det blir, varje rutt är ju 10 steg lång. 10 steg lång, och vi adderar ihop de flyttalen så att det blir ungefär 3 miljoner additioner av flyttal. Och för att få lite känsla för hur snabba datorer är, så hur lång tid tar det att göra det där? Nu är det inte bara visionen av avtal här, utan vi behöver lite loopkonstruktion och saker i vårt program. Men om vi säger att vi ska addera ihop ett antal tal. Ja, hur lång tid tar det på en vanlig dator som den här att addera ihop, låt oss säga, 1 miljard tal? Som det här lilla programmet här. Vi har en array med 1 miljard platser. Den heter array då. Vi börjar med att slumpa fram tal här i början. Och sen så kommer den här loopen här. Vi går igenom alla miljarder tal, summerar ihop dem, lägger till dem till summa här som vi satt till noll först. Och skriver ut. Hur lång tid tar det att summera 1 miljard tal på datorn? Vad säger du? Tar det 1 minut? 0,3. Ja, låt oss prova. Jag tar bort den kompilerade varianten här. Jag skriver mig kanske på kompilerade och jag la till optimeringsflaggan här, O3 här, för att kompilatorn ska göra så snabb kod som den kan. Och så kör vi. Add 1 billion numbers. Ja, först så tar det ganska lång tid att generera de slumptalsfunktionerna som slumpar fram tal. Den gör en massa beräkningar. Nu så det den och där var det klar med det. Så att det gick väldigt fort. Jag har en annan variant här som heter Add 1 billion numbers with time. Där den, jag har lagt till lite tidsmätning precis vid när den gör själva additionsloopen. Så ser vi 1 miljard tal, har det ganska mycket. Men för en modern dator, det får ju plats i minnet, det är inga problem med det. Och vi ser att det tog 1,18 sekunder. Så 1 miljard additioner, det gick ganska fort. Och om vi då ska gissa hur lång tid det tar att prova de här 362 880 olika rutterna. Gissning, alltså det är ju mindre än 1 miljard additioner, men det är ändå, sen tillkommer det saker, loopar och grejer, och vi ska hämta de olika längderna från någon matris kanske vi har. Så gissning att säga att det tar ungefär en sekund. Det är ungefär ett storleksordning. Det tar inte en hundradel sekund, det tar inte 100 sekunder, utan låt oss säga en sekund. Jag tror att egentligen så blir det lite mindre än en tiondel eller något sånt. Det är en rimlig gissning, en sekund. Då kommer de nästa fråga. Nu har vi 20 minuter istället. Det vill säga 1 är lika med 20. Och då är då frågan, det tog en sekund, har jag gissat i alla fall.
Det tar en sekund, vi tänker oss att det är så. Det tar en sekund, vi har en dator där det tar en sekund att göra de här 10 noterna. Nu har jag dubbelt så många noter, jag har 20. Hur lång tid tar det att köra handelsresande problemet då? Vad kan en rimlig gissning vara? Ja, en sak man skulle kunna gissa är förstås att jag hade dubbelt så mycket, det tar 2 sekunder. Det är inte rätt svar. Någon som vill dra till på en gissning? 2,5 sekunder. Vi går tillbaka till Python här och försöker räkna lite. Här. Och så gör jag importfaktorien. Och förra beräkningen var ju att faktorien 9, eller 10 minus 1 då, för att så syns det tydligt. Då var det 362 000. Så många rutter måste vi provköra. Nu är det ju istället 20 noder. Och då blir faktorien 20 minus 1. Och det är betydligt mer. Och om det nu var så att den där med 10 tog en sekund, då borde man kunna få fram en uppskattning av tiden genom att dela antalet olika rutter vi ska prova nu jämfört med de här 362 880 som vi provade för fallet en är lika med 10. Och får fram väldigt många sekunder. För i och med att det är fakultetsfunktionen så blir det ju väldigt många fler rutter man måste prova. Så där många sekunder, jag delar med 3600 för att få fram timmar, för det går ju 3600 sekunder på en timme. Jag delar med 24 för att få fram dagar, jag delar med 365 för att få fram år, och vi har lite drygt 10 000 år. Ja, det vill vi förmodligen inte vänta på innan vi kan ge oss ut och snurra på den här fokusdagen. Så vad gör man då? Ja, en sak är ju att skaffa en snabbare dator. Frontier, den just nu snabbaste superdatorn i världen. Den har 606 208 processorkärnor. Till skillnad från en vanlig dator som har 4 eller 8 eller sånt. Och en massa GPU-kärnor också som är samma som man har på grafikkort för att rita bilder. Men låt oss säga att vi kan ta vårt program och så, om jag går tillbaka till Python här och har hur många sekunder det ska ta, så tänker vi att jag lyckas parallellisera det här programmet. Jag kan skriva om programmet så att det kan köra på alla de här 600 000 kärnorna samtidigt. Och det går förmodligen ganska bra, för att det vi ska göra i vårt program här är ju att generera alla de olika möjliga vägarna och sen bara slå ihop längderna på sträckorna, och det går att göra utan att den behöver vänta på de andra beräkningarna så mycket. Så vi tar då, vad sa jag, 606 208 kärnor, och då får jag ner det till 552 000 sekunder. Jag delar med 3600, jag delar med 24 för att få dagar, och 6,4 dagar. Ja, genom att köra på Frontier och få någon att gå med på att vi tar hela den här superdatorn i en vecka, så kan vi få svar på en vecka. Vad händer om jag har 30 då? Tiotusen år eller en vecka beroende på vilken datorn har. 30 då! Och kom ihåg, det var ju 109 noder totalt i Toronto. 30 noder, en är lika med 30. Ja, då gör vi samma överslagsberäkning som förut. Vi tar faktorien på 30 minus 1 som är antalet vägar. Och jag glömde att skriva import från math. Faktorien 30, ja, ni ser hur många siffror det är. Och så gör vi samma beräkning som förut för att få antal år. Och vi kör på Frontier.
Vi har snott en dator så vi kan köra med 606 000 processorkärnor. Så många sekunder blir det då och så ska vi bara dela med 3600 för att få timmar, dela med 24 för att få dagar, dela med 365 för att få år. Och låt oss dela det där nu med 13,7 miljarder som är universums ålder. Och om jag har räknat rätt nu så får jag då... Jag glömde att jag ska dela med antalet noder som vi hade i den första... det första exemplet, för att det blir ju inte... Vi ska ju dela... För att se hur mycket längre tid det tar än det här ensekundersproblemet med 10 stycken noder så måste vi dela med hur många noder, eller hur många vägar det går genom där. Så då får jag den där. Och så som sagt delar jag med universums ålder. 13,7 till 89 och 93, så det kommer att ta ungefär 100 gånger universums ålder. Så att ni ser att det blir inte bra att göra fullständig sökning, att prova alla möjliga vägar. Redan med 20 så är det ohanterligt och med 30 blir det löjligt. Och med 109 så ska jag bara inte tala om. Så den här algoritmen vi har, att generera alla möjliga vägar genom vår stad eller våra stad, eller vad det kommer inte att funka. Så låt oss hitta på en annan algoritm. Ständig utsökning av alla alternativ som finns, utan vi slumpar. Slumpar går in. Vi har, om vi nu går tillbaka till exemplet med 5 stycken noder, så väljer vi bara en slumpmässigt. Säg ett tal mellan 1 och 4. 4. Då går vi till den fjärde noden. Säg ett tal mellan 1 och 3. 2. Säg antingen 1 eller 3. 3. Och nu har vi inget mål kvar mer än det. Så den där algoritmen går ju bra, den går jättefort att köra. Det tar inga universumsålder här, utan det är klart nästan rätt. Men det blir kanske inte en jättebra väg här. Det hade ju varit bra mycket smartare efter att ha gått dit och gått dit och sen dit och sen dit och sen dit. Och när vi har många noder, då kommer vi att åka fram och tillbaka till Toronto ganska mycket. Så det här är en bättre algoritm i och med att den är snabbare, men sämre i och med att den ger ett sämre resultat. Och inte bara ett sämre resultat, utan ett jättedåligt resultat. Låt oss försöka gå någon medelvärde, en tredje algoritm. Den som man kanske skulle göra då, om man faktiskt var ute och gick och var det nästa hockeystopp någonstans, och det är där borta, då går vi dit. Det vill säga, gå hela tiden till det närmaste obesökta hockeystoppet. Gå till det närmaste obesökta stoppet. Eller noden, eller staden som handelsresan ska besöka, eller vad man kallar det. Ja! Start. Och jag har några stycken olika... Ja, vilken är närmast? Ja, det var ju den nu. Vilken är närmast nu? Ja, det är den. Vilken är närmast nu? Ja, det blir den. Och vilken är närmast där? Och där blev det jättebra här. Det är inte säkert att det blir en jättebra väg. Vi kan ju ta ett annat, lite annorlunda exempel här. Där! Nu gör vi samma sak. Vilken är närmast nu när vi börjar? Antingen den eller den. Jag tror det är den som är lite närmare.
Vilken är närmast nu? Rakt upp, ja. Vilken är närmast? Ja, nu ritar jag fel här för att det blev rätt bra. Jag måste flytta ut den lite så att den är längre bort. Annars funkar det inte mitt exempel. Vilken är närmast nu? Ja, den här är så långt och den här är så. Jag tror att det är den som är närmast. Och vilken är närmast nu? Ja, det blir den. Och nu har vi bara en kvar. Nu måste jag hela vägen dit bort och sen tillbaka dit. Det var ju inte jättebra, men det var en rätt okej rutte. Jämfört med att behöva hoppa runt i stan helt slumpmässigt. Och hur snabb är den här om man tar det universums ålder och köra den? Nej, det gör jag inte, utan det man behöver göra är att för varje pokestopp som jag besöker så måste jag titta på alla de andra pokestopparna och se hur, vilket av dem är närmast. Så att om vår original eller fullständiga utsökningsalgoritm, som jag kallar det, var en fakultet. Så den här den är bara slumpmässig, och eftersom vi behöver slumpa fram de olika vi ska besöka så tar vi liksom bara en i taget. Vi går igenom de olika i ordning bara. Här! Ja, när jag kommer till exempel hit, då måste jag titta på alla de andra för att se vilken som är närmast. Så att tiden här, vi kommer att jobba mycket mer med de här beräkningarna av hur lång tid saker tar. Men låt oss säga att ungefär en kvadrat. Och vad då en kvadrat? Jo, igen då. För varje not som jag besöker så måste jag titta på alla de andra, i alla fall de kvarvarande andra, för att se vilken är det som är närmast. Och en kvadrat på 30, ja det är 900. Det är inte universum så. Och en kvadrat på 109 är ungefär 10 000, inte heller universum. Så den här algoritmen kommer att vara rätt okej. Okay. Men nackdelen är ju att den ger inte närmaste vägen, utan bara ungefär närmaste vägen. Och det där är en sån här avvägning man behöver göra ibland med algoritmen. Ja, behöver jag verkligen ha exakt rätt svar? Ja, om jag måste vänta 100 gånger universums ålder så kanske jag inte vill ha rätt svar. Jag vill ha ett svar. Ja. Det är inte det problemet i allmänhet mot hast. Ja, det finns ju algoritmer för att göra det. Det är inte en fakultetskomplexitet på de där universums ålder, men det är fortfarande ganska höga, ganska långa tider. Och det var ju löst redan från början i och med att det var, vi hade ju varianten med att prova alla vägar. Det är bara att det tar väldigt lång tid. Ja, vi kommer ju in här nu på det här med att algoritmers prestanda, mäta algoritmers prestanda. Ett sätt är ju förstås att provköra ungefär som jag gjorde med de här 1000 eller en miljardtal som skulle adderas ihop. Grejen är ju att provköra, de blir ju på just den datorn och med just de data. Det man vill ha är ju någon typ av den här analysen, att jag ser att om jag har en stycken noder så kommer tiden att vara i alla fall någorlunda proportionerligt mot en kvadrat. Till skillnad från en som jag har där och en fakultet som vi hade i fallet med fullständig utsökning. Så att det är den typen av algoritmanalys vi kommer att jobba med sen. Att se hur kommer det här tiden att förändras när vi ökar mängden data. Och vad som kanske är ett första steg till det här att analysera algoritmer, det är pseudokod. Och vadå, vad är pseudokod? Ni som har gått grundkursen i programmering, vad är pseudokod? Eller halvkod kan man kalla det också. Det är ett enklare sätt att skriva mer i förståelig
svenska nästan. Ja, precis. Det är... Om man tar en enkel algoritm, till exempel att vi har en array, alltså en företagskart, och vi ska ha fram det största taget. Och om jag nu gör så här och skriver ut maximum.se. Här kan ni se den här koden när den är för liten. Nej, jag ser det. Bra. Här har vi funktionen som heter maximum. Vi antar att vi har en sekvens. Och ni som håller på med ser att ja, det är ju en array där. Det är en följd av tal. Och vi skickar med size som anger hur många tal. Och så har vi en, vi sätter variabeln max till minus 1. Och sen går vi igenom alla talen. Och för varje tal så kollar vi att om ja, det här talet, det är it-talet i sekvensen, om det är större än den max som jag hade sparat undan. Ja, då låter vi det bli den nya max. Och så som avslutning returnerar vi max. Det här är ju ett sätt att beskriva den här algoritmen för att hitta det största talet. Helt enkelt, gå igenom alla talen. För varje tal, kolla om det här talet är större än det tidigare största. Och i så fall så är det ju det talet som blir det nya största. Det här är ett sätt att beskriva algoritmen. Men det är ju att se, och det blir en massa krångel runt omkring. Liksom, de här klamrarna, vad är det för något? I++, varför har vi det? Och då kan det vara lättare och mer begripligt att göra pseudokod av det. Enklare. Och när ni tittar i boken sen på algoritmerna som finns där, så är de beskrivna med pseudokod. Låt oss då ta den här max-algoritmen och se hur pseudokoden förändras ut. Det är så. Tanken är att det ska vara samma algoritm som den som jag beskriver med C-kod där uppe, men i pseudokod istället. Och man kan ju börja med att skriva input och output. Input är ju en indata, en sekvens som vi kan kalla A av en stycken positiva heltal. Och output, det största talet i A. Och pseudokoden ser då ut så här. Beroende förstås på hur man har valt att göra pseudokoden, men vi följer ju den som boken. Maximum av A. Och så har vi då fyra steg. Vi tänker oss att vi har en loopkonstruktion som säger att för värdet på variabeln i som är lika med 1 till a.length. Vi tänker oss att har vi en array A så kan vi skriva a.length för att få antalet. Och ni som jämför med C-koden eller kommer ihåg hur det brukar vara i C och i Python, om man har programmet i Python också och i många andra språk, så här börjar vi med 1. Det är också en sån här sak som de i alla fall som har skrivit boken tycker blir enklare att förklara. Att första elementet i enheten nummer 1, så är det inte i många programmeringsspråk. Och då går vi alltså igenom 1, 2, 3, 5, 6, 7 eller hur många platser det finns. Och sen har vi ett if. Och jag skjuter in nu på samma sätt som man gör i Python, de som håller på med det. Om A, index i, alltså det it-elementet i A, om det är större än det gamla max. I så fall säger vi att punkt 3 här, max är lika med A, index i.
Och som avslutning, samma sak som vi gjorde där uppe i sekordet av Max. Och som övningsuppgift här nu, är det rätt? Det ser du ordet rätt. Yes. Så här kan man inte rätt. Tänk er att det är ett Python-program till exempel. Ja, vi får anropa funktionen maximum. Vad händer när vi kommer dit? Men vi har inte gett något startvärde till max. Så Python kommer att säga användare eller vad man säger. Det vill säga att vi har glömt att här ska vi säga att max ska få ett värde. Till exempel eftersom vi vet att vi kan göra på två sätt. Vi kan använda det första talet. Eller eftersom vi vet att det bara är positiva tal så kan vi säga att det blir minus 1. Då kommer ju det första talet i grejen att vara större än minus 1. Så, tanken är då att det ska vara lite lättare att läsa sån här pseudokod än att börja jobba direkt i C. Eller för den delen Python. För även om Python är enklare att jobba med i betydelse att den liknar med det här än vad den liknar C. Jag kan ju säga for i range 1, någonting. Till exempel. Så ska då pseudokoden abstrahera bort, det vill säga ta bort onödiga detaljer ännu mer än vad man kan göra i Python. Och definitivt mycket mer än vad man kan göra i C. Pseudokod. Och det finns mycket utförligt beskrivet steg för steg och i boken hur deras pseudokod ser ut. Den skiljer lite mellan tredje och fjärde upplagan. Beroende på vilken man har. Står det ju för rätt för den boken. Loop-konstruktionerna påminner ganska mycket om C och ännu mer om Python. En grej som vi antar är att loop-variabeln i den har ett värde efter. Och jag nämnde det här med att det väljer att börja på 1. En sak till då som är som i Python och i vårt C-program är att variabler är lokala i funktionen. Om funktionen maximum är uppe i C-programmet, variablerna i och max, de finns ju bara inne i den funktionen. När man har avslutat funktionen och returnerat i programmet, ja, då kan man inte använda dem. Och parametrar, när man anropar max, då skickar man ner då datat. Det vill säga för de som har lärt sig vad den termen heter, call by value. Så vi kan till exempel inte inne i funktionen max som vi ser ändra på size och tro att det på något vis ändrar på längden på variabeln. Eller ändra på längden på det. Okej. Okay. Vi kommer att jobba mer med pseudokoden i boken. Och låt mig nu hoppa här till faktiskt lab 1. För jag hade ju tänkt egentligen att vi skulle ha två föreläsningar den här veckan. Och så skulle vi börja jobba med första labben som finns på Blackboard på måndag. Men låt mig säga lite grann om den så att ni har lite bakgrund. Och då ska jag gå till Blackboard. Så
där. Glöm inte att lab group choice här, så att jag kan ju titta hur många det som har valt grupp redan. Ja, men det var faktiskt ganska många, 45 stycken, och det är ungefär alla som är här. Det var ju smidigt. Men, går vi till laborationer sen, och så har vi då laboration nummer 1. Och om jag då tittar på instruktionerna för det, så står det då att ja, läs det här dokumentet, coding style testing, för det är bra och lite bra saker att kunna. Och sen då så kommer det lite exempel på, för i labbet så ska vi inte programmera själva. Vi ska provköra kod, läsa den och dels då se lite C-kod för de som inte har sett så mycket C förut. Så mycket av språket C. Och även hur man kan göra en sån här datatyp, en lista. Vi ska sen i labb 2 göra en egen lista, fast då ska det vara det man kallar en dubbellänkad lista. Här så har vi en enkellänkad lista, så att det går inte bara att kopiera koden från labb 1 till labb 2 så är vi klara, utan det är ganska mycket annorlunda där. Men tanken är då att det finns ett antal funktioner, det finns en datatyp som heter list, och så finns ett antal funktioner, create list, destroy list, copy list och så vidare. Låt oss titta på exempelkoden här nere. För att visa hur det blir konstigt. Exempelkoden, om man har en main-funktion i sitt C-program, det är den som alltsammans startar, körningen startar i main. Och då har vi då create list. Vad den gör är att den skapar en lista, returnerar den. Och det här är en del av er som har gått grundkurs i programmering och många andra också. Vet vad en enkellänkad lista är. Vi har någonting som jag kallar för lista. Det är listhuvud. Så även om listan är tom så skapar vi plats för att hitta listhuvud. Och från början då så, vad det innehåller bara pekar här. Så från början när listan är tom, då är den tom. Då är det när man kan nullpeka. Sen när jag lägger in ett element i listan, ja, då skapar vi en länkstrukt eller länkpost och sätter en pekare här. Så. Och till exempel lägger vi in talet 17 som vi gör i början där. Så. Ja, då ser det ut så här. Och för de som har hållit på med se den där lilla stjärnan efter list och före den list, vad betyder det? Pointer. Precis. Så att det finns en variabel som heter the list. Men det är inte den här som finns i den, utan det är bara en pekare dit. Så att variabeln the list är en pekare som pekar på listhuvudet. Och sen finns det en listlänk. Det går att göra länkade listor på annat sätt. Man kan liksom låta den här första pekaren peka direkt på den första posten. Men jag gillar att ha ett särskilt listhuvud och sen har man en särskild länkpost här för länkarna. För om inte annat så kan kompilatorn, om jag blandar ihop dem där, så kan kompilatorn säga att nej, nu försökte du anropa den här funktionen som ska ha en list och du skickar en link istället. Det är fint. Och lägger jag in en ny, ja, prepend to list. Vi ser vad den gör. Den lägger in en ny list först i listan. Det smarta med länkade listor är att man behöver inte flytta på allt det här. Utan i och med att det pekar så är det bara att jag gör så här, att jag sätter den pekaren och pekar dit. Och sen får next pekaren peka på den där. Och så har jag då stoppat in ett nytt element först i listan. Utan att behöva flytta alla de andra elementen.
Så det här är en enkellänkad lista, det ser vi bara en pekare vidare. Sen när ni gör dubbellänkade listor i labb 2, ja, då har vi pekare tillbaka till föregående också. Sen har vi några andra funktioner, listlängd. Ja, vad den gör att den bara går igenom listan och räknar hur många element som finns. Och så svarar den 2 i det här fallet. Find position i listan, den gör det som man kan gissa av namnet. Den, om jag skickar 4711 till den så ger den positionen. Och till skillnad från Assemblerkoden så det här är ett C-program så att här så gör vi så att vi börjar på 0. Så att den där kommer att säga att 4711 finns på position 0 i listan. Om den inte hittar den så returnerar den minus 1. För det finns ingen position minus 1 så då ser man att det här är något. Och sen finns det en printlist-funktion som bara skriver ut listan. Och som avslutning, destroy-list för att ta bort det här minnet. På det viset. Och tanken är då att ni laddar ner den där koden. Provkör den. Och svarar på några frågor som finns. Vi kan ju gå tillbaka ett snäpp här och ladda ner faktiskt. Här har vi... Den här, vi trycker på den. Spara den. Och låt mig säga, jag lägger den i den här biten. Använda vilken programmeringsmiljö som ni vill. Har ni egen dator eller har ni gått grundkursen här i programmering nyligen så har ni förmodligen miljö som ni kan använda. Annars får övningsassistenterna på labbarna hjälpa er med. Men här har vi då listan och jag skriver make bara. Så det finns ett program som heter make som kan, man kan ange hur, vilka saker behöver kompileras. Och till exempel så får jag ett program som heter testlist. Som jag kan köra. Och vi kör lite tester av listan för att se vad som händer. Och, om vi tittar på det programmet. Så det första den gör, förutom att inkludera den här vanliga STD, LIB och STDO. De här standardbiblioteken som finns i C för till exempel att skriva ut saker på färg. Så inkluderar vi list.h. Och vad är list.h då? Jo, det är en sån här include-fil. Och där finns inte koden för att jobba med list. För den ligger i en fil som heter list.c. Utan här finns det man kallar deklarationer. Den talar om vilka funktioner finns det. De här destroy-list och create-list. Den talar om vad de finns, vad de heter, vad de ska ha för argument och vad de returnerar. Så att sen om jag bläddrar långt ner här så kan jag använda en massa såna här saker som... på slutet, till exempel printlist och destroylist på samma sätt som vi hade som exempel alldeles nyss. Och om man kör den här då så gör den en massa kontroller här, till exempel att om jag går tillbaka till början här av main-funktionen så gör vi lite enkla tester. Vi skapar en lista som heter list1. Jag kollar att längden på den fortfarande är 0, eller att den är 0, för att listan är ju tom, jag precis skapat den. Ja? Yeah. Ja. Den där heterofilen hade en rädgställe för att deklarera dem innan mig. Man kan ju deklarera dem innan mig, man kan ju ta innehållet i då include gör det att du tar bara texten från den filen som man har include på och stoppar in den här. Det är för att spara lite eller mest helt. Ja, eller det är för att jag ska kunna ha list.h som inkluderar alla möjliga program. Som ska använda den här listan. Jag kan ju visa hur den ser ut. Om jag skriver ut list.h så ser den ut så här. Det här första, typedef, struct, list, list, det är egentligen bara för att om man skapar en strukt i C. En strukt är ju en post kan man säga.
Det vill säga det är en datatyp som kan innehålla flera olika andra variabler. I vårt fall var det ju bara att den innehåller... Våra list innehåller ju bara en pekare. Men till exempel länkarna här, ja, de har ju två saker. Dels ett tal som är de data man lägger in och dels en vidare pekare. Och datatypen som man skapar heter inte bara list utan heter struktlist. I C++ heter det list. I C heter det struktlist. Men jag ger den ett alias med hjälp av typedef. Så att jag kan skriva bara list. Och notera nu att vi vet inte hur det ser ut. Vi har bara sagt, eftersom jag ska jobba med pekare till den, så behöver jag inte veta hur det ser ut. CreateList returnerar en sån. En pekare till en sån. DestroyList tar en sån pekare. CopyList som gör en kopia. Och då skickar jag med en pekare till en som heter original. Och så får jag tillbaka en sån lista. Så här är deklaration. Så kolla på, titta på den här koden, studera den. Och även, inte bara list.to utan även list.c, för här finns ju den verkliga koden. Till exempel hur struktlist egentligen ser ut. Ja, det var ju bara en pekare till en listlink. Hur en link, och nu heter den inte link, den heter listlink här när jag ser. Listlink på det viset. Och ni ser att en listlink här, ja, den innehåller data och en textbete. För de som har jobbat med det här tidigare så blir det jättelätt. Men har man inte gjort det så studerar den här koden ganska noga och ser hur den är. Jag räknar med att man hinner med det här under nästa vecka så att vi sen veckan efter kan börja med den riktiga laptopen. Ja, och här kan man då titta på koden, till exempel append to list som lägger sist eller print list som skriver ut. Okej, frågor på det där då? Ingen fråga, vad bra. Då får ni ledigt de sista 5 sekunderna nu innan klockan är 5.